Hej, jag heter Mirja Andersson och jag jobbar för Fjällaktiv Lappland. Idag är vi här på Saltoluokta fjällstation och jag tänkte berätta hur jag klär mig när jag är ute på skidtur. Jag brukar tänka i lager, så det understa lagret är då som bara ett underställ och sen kommer ett isolerande lager och sist kommer ett vatten- och vindtätt lager. Man kan tänka lite olika material. Jag brukar helt försöka undvika bomull för det kyler när det blir blött och det torkar långsamt. Syntet torkar fort men det kyler ändå när det blir blött. Medan ylle är lite tvärtom. Det håller det varm när du är lite fuktig men det torkar lite långsammare. Om vi börjar närmast kroppen så underkläderna brukar jag antingen ha i syntet eller ylle. Därefter kommer ett underställ, både tröja och byxor i ull. Sen kommer vi till det isolerande lagret som man kan anpassa lite efter sin personliga värme och temperaturen ute. Är det riktigt varmt ute så behöver du inte ha något andra lager. Är det lite svalare brukar jag ha en väst och ett par mamelucker eller korta fleecebyxor. När det blir ner mot minus 10, minus 15 och kallare, då brukar jag ha en tjockare underställströja. Då istället för den här västen. Och ett par fullånga underställsbyxor, lite tjockare. Det tredje lagret då, skalet, så använder jag mig av ett par skalbyxor med ett membran som transporterar ut fukten och håller vätan ute. Men huvudsaken är att det här tredje lagret är vindtätt så att det håller vinden ute. En fördel är också om det är vattentätt. På överkroppen har jag en jacka i samma material. Det som jag tycker är viktigt med jackan är att den ska ha en luva som man kan stänga in sig när det blåser. Många föredrar bomullskläder som det tredje lagret och fördelen med det är att det andas bättre men samtidigt om det börjar regna så läcker det in efter ett tag. På huvudet har jag då en mössa och runt halsen har jag en fleecekrage. Jag har också ett par solglasögon för att skydda mot den starka solen på fjället. På händerna har jag först ett par fleeceliners som jag kan arbeta med och när jag ska ta i grejer så blir jag inte kall. Ovanför det har jag ett par tjockare vantar om det är kallt ute. På fötterna har jag ett par ullstrumpor. Många föredrar att ha dubbla lager, att ha en tunn strumpa underst, en ullstrumpa och sen ett lite tjockare lager. Och det är för att undvika skavsår och också för att hålla fötterna varma. Sen har jag ett par skidpjäxor och ett par damasker. Damasken har som funktion att hålla snön ute och också håller de fötterna lite varmare.